vilket innebär en lång över de 40 mil de har. Självklart kommer han bli tappad fart i gång när han blir trötta. Men det är väldigt hög utgångsatsen på här. Vi håller så långt. Ni får gärna komma hit och kolla. Han börjar. Han kör två varv. Är det att du ska krocka? Nej, jag vill bara komma igång. Ja, två varv. Jag kör ett varv. Vem, och jag har nummer fyra. Men vem kör nummer? Jag är nummer tre. Vem är nummer fyra? Ja. Fyra. Jag är femma. Fem, sex, sju, åtta. Då håller jag på det. Men vem nu väntar? Bra. Hur många är vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Men jag tar. Nej, men räknar dig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det saknas två. Är det några som ska köra en massa? Nej. Är man inte på? Va? Nej. En kommer sen. Ja, han kan. Ja. Och så är det en till. Nej, det kan vara så att han skiter just nu. Det är ingen fara. Men han är då nummer 2. Han ska köra för dig också. Han är första laget. Men vi är så här, nu är det så här, va? Att vi måste innan den målsportalen. Här kommer de. Vi kör inte nu. Nej, inte så kan vi. Innan målsportalen växlar vi och då pussar vi varandra. Ja, vi... Blasen man växer. Ja, Olofsson var med där också. Han låg ute. Förmodligen ligger de lika fortfarande. Om ingen att stanna och äter. Om du vill åka. Det måste ju se på det.